we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for. God morgon hörni. Det är söndag och imorgon är en stor dag för Todd ska börja skolan. Buster har... han har så mycket båtar och han har så mycket grejer och han har bara augusti på sig att fixa allt. Och jag är så stressad för vi har kräftskiva. Alltså jag har en kollektionslansering. Vi ska toasta ett bröllop, alltså ni fattar. Det är mycket att stå i. Och han är borta hela dagarna. Men jag undrar honom dock det, han tycker att det är kul. Så att... vi ska ta oss alla tre idag till Täby centrum. Så if you saw me there, eller see me there, ifall ni ser mig där tappade, så förstår ni varför. För att alla tre är helt galna. Men Todd ska klippa sig, tänkte vi tåla honom. Vi är fortfarande liksom inne i den här att vi har varit lediga i typ 7-8 veckor. Så att de är galna. Todd hade inskolning på fritids igår, eller i förra veckan, men blev sjuk sen. Så att han var inte med alla dagar. Och nej, men så att vi överlever. Förstår du det? Att jag överlever just nu när jag så här. Du ser, ni går mig. Ni är så tokiga, Todd. Nu ska jag i alla fall städa undan den här frukosten. Det är något som ger mig så mycket lycka, så är det att köpa färska blommor varje fredag. Alltså nu blir det typ varannan fredag, för annars blir det för dyrt. Men de här håller ju ett tag. Det är de här kanske rackarna som dör rätt fort. De där är typ redan dött. Men de fick också ligga i en varm bil ett tag. Så att jag har liksom lite buketter här. Så ser ni här. De där är också dött. Men de kan typ inte ligga i vatten. Nej, de har åkt upp ur vattnet. Igår så gjorde jag och Buster, vi stekte kyckling med rucola-sallad. Och... det blev så gott och då så tände vi ljus och det var färska blommor. Alltså, ni fattar. Så många om och men. Är vi nu redo att åka till? Nej. Ska du göra? Ja, olika. Får jag se då? Vad snygg! Helt ny kille. Wow! Kycklelse. Det känns lite mindre. Är du inte det minsta nervös intill? Nej. Alltså du är så cool. Klar! Gjorde det lite ont? Wow! Men du var så modig, du sa inget. Gör det ont nu då? Nej. Bara en snabbis här, boom! Kan du nypa min hand hur det kändes? Men är du stolt då? För jag tyckte du var jätteduktig och du med, och du är så cool. Och nu firar vi att du har klippt dig och att du har tagit hål i öronen med McDonald's. Här är färgen. Och nu hör ni mot pappa Buster och se vad han håller på med. Vi har varit i Täby, vi har snabbt hem. Glömde av lite grejer. Jag slängde i mig lite lunch. Och nu mot dronningen. Ja. Här håller hus. Ja, här håller hus. Kan det vara den fulaste båten jag någonsin sett. Vi får lite husetur här på Raningen. Ja. Den här båten har du också köpt. Ja. Hur många båtar har du nu? 3 båtar. 2, 3, 4. 4? 5. 5. Jag har en som inte är här också. 5. Ni förstår ju att man orkar mer här. Honom alltså. Det är ett under. Som du visar på bild. Kolla vilka som kom.
De trodde vi hade mat med oss. Hej Ankerna! Så det gick snabbt från vi var och fikade på Ranängen. Tog lite stopp hos Busters föräldrar. Buster jobbar fortfarande. Så nu åkte vi familjen till O'Larrys. Du är trött. Sen när vi kommer hem ska jag träna. Och sen ska vi gå och lägga oss. Det är alltså kaos varenda gång det ska beställas. Nu är jag och Ted hemma. De andra är kvar på O'Larrys. Men klockan är typ 19 och om jag vill hinna träna innan det blir för sent så kommer jag göra det. Men jag kände att jag hade typ lite ont i halsen, men jag har typ inte ont i halsen. Jag har typ ont på sidan av tungan, men tungan långt ner i halsen. Så jag tror att jag kanske har en sån här förkylningsblåsa. Och då vågar inte jag springa. För att man ska inte träna om man har ont i tänderna. Idag blir det bara en promenad. Jag vet. Vill du gå och sova? Mamma. Nu har du allt bra, va? Nu går vi ut och går. Jag var ute och gick och sen så behövde jag lite lugn och ro, kände jag. Så att jag har packat vinter. Jag har ätit middag med Buster. Vi beställde indiskt. Och nu ska jag hoppa en så efterlängtad dusch. Men ibland är jag lite lat. Alltså jag kommer ju absolut duscha nu. Det är liksom ingen snack om saken. Men jag känner mest att bara, gud stackars hud som måste duscha. Men jag tänkte träna imorgon bitti. För nu känner jag typ ingenting alls. Men jätteskönt att lägga sig nu. Alltså så äcklig är jag inte. Don't get me wrong. Men fattar ni vad jag menar? Att jag skulle aldrig duscha i onödan. Alltså jag duschar en gång om dagen. Men inte 2 gånger om dagen. För det anser jag alltså torkar ut huden. Så det är det jag vill ha sagt. Vi ses imorgon, tänker jag. Tots första skoldag. Och så ska vi ha kräftskivemöte. Och jag ska potta med Hanna. Kanske fota någon bild. I don't know. God morgon. Alltså, klockan är ändå 7:15. Vad har jag för frisyr? Jag har verkligen precis vaknat. Jag är helt slut. Tots första skoldag idag. Det är så sjukt för jag har typ börjat tycka att det är äckligt att dricka kaffe på morgonen. Så jag dricker hellre te på morgonen eller ett glas vatten med citron. Och nu behöver vi alla hjälpmedel för att se pigga ut idag. Bu. Det måste ju undra om mamma håller på med, eller hur? God morgon tjejer, vet du vad jag hade glömt? Nej. Kom. Jag hade glömt att du har tagit hål i armen. Hade du glömt det? Nej, nu kan jag inte göra så. Oj, nu springer hon till Ted. Det gulliga som finns i när Todd och Tintin verkligen hjälper till med Ted. Jag skulle på ett sätt rekommendera alla att skaffa barn tight. För att det som jag tycker är skönt är att vi blev klara med allt precis samtidigt med Todd och Tintin. Och de var liksom i samma fas. Det är så här, de tyckte samma saker var kul att leka med. Alltså det var lite så faktiskt. Och även nu då känner man ju att så här, de är typ exakt samma ålder. Jag känner ingen skillnad. Utom på vissa grejer såklart. På deras ålder. Men de tycker liksom samma saker roliga att leka med. Det kommer ju inte Ted tycka. För att det är så stor åldersskillnad. Liksom, nu är han ju fortfarande liten och gullig. Så de tål ju att han är jobbig ibland och tar deras leksaker. Men förstå om 1 år när de börjar tröttna lite på honom. Den här morgonen tog en helt ny vändning. Jag bytte om till träningskläder, gjorde mig redo att gå och lämna barnen. Och sen helt plötsligt så känns det som att Todd är lite varm. Vad är du hemma? Du skulle väl vara på första skoldagen? Ja, då blir det 7. Nu är det ju så att på söndag så släpper jag min kollektion på Naked. Du vet den här
supercoola t-shirten du såg som du ville ha. Den kanske ligger i det här paketet. Det här är by far min bästa kollektion någonsin. Alltså den är så jäkla bra. Vi har alltså ritat upp pappa Busters Porsche på tröjan. Nej men den är så bra. Den är så bra. Jag lägger in massa bilder här på kollektionen. Och sen kommer jag idag på min Instagram torsdag ha en Q&A om kollektionen. Och jag kommer svara på alla frågor på fredag. Så har ni några frågor om typ vilken tid den släpps, vad liksom alla plagg och storlekar och allting, så ställ de frågorna på min Instagram idag. Men alltså titta, den är så fin. Jag är svårt att välja några favoriter, men den blåa skinnjackan, alltså please. Den, alltså min största dröm har varit att äga en sån jacka. Och nu gör jag det och det är min egen design. Alltså jag är så peppad, den här kollektionen är alltså 10 av 10. Med det sagt så ska vi nu ha kräftskivemöte. Och sen så får vi se lite hur den här dagen blir. Jag ska podda, vi behöver jobba lite med njut. Dittan dattan. Så det hann med ett litet träningspass. Och du blev lite röd på kinden. Här är en kille som växer så han trillar hela tiden. Jag hann med ett litet träningspass. Och nu ska jag in till stan och podda med Hanna. 68 timmar tror jag. Alltså hon gör mig galen. För hon är inte här med en sekund fram till, vad är det? Mitten av oktober typ. Och man bara, jag har inte heller ett jätteändringsbart schema. Så att vi försöker, plussar och klistrar. Pusslar ihop vårt schema. Och nu är vi i studion. Hello. And recording our famous podcast Måndagsvibe. The one and only famous. Kassavalvet. Fan, jag älskar dig och jag tycker det är jättekul att hänga med dig. Men jag har också personer jag är närmare än dig som jag inte har hunnit träffa. Förutom jobbsammanhang på hur länge som helst. För att det är så mycket som händer. Så hemma igen, jag sminkade av mig i bilen för jag vill vara så effektiv som möjligt. Buster mår typ inte bra igen. Jag vet inte vad det är fel på honom. Jag är så trött på att vara 70% single mom nowadays. Vi byter också bara av varandra. Vi har typ inget romantiskt liv just nu. Utan vi liksom bara byter av varandra, går och lägger oss i separata sovrum. Det är inte alls mysigt faktiskt. Hur gammal är du? 13? 13. Ja, vet du vad det märks? Vet du hur? På ditt humör. Ska vi köra leken? Okej, en gång till. Huset är typ städat. Det var så mycket som jag kommit hem från landet. Så att, och det är liksom, det har packats upp och det har tvättats och det har jobbats och det har varit sjuka barn och allting. Så att jag har ändå velat ha hemmet fint, så att det har ju städat. Men allt skit har jag liksom bara slängt ner här. Och jag har inte varit där nere nu så jag är rädd att gå ner. För jag vet inte hur mycket att ta tag i. Det kommer vara så mycket. Ni ser. Åh herregud. Ja. Det är ju tyvärr bara att ta tag i skiten. Jag har inget annat val. Jag tvekar så jag måste fan tvätta om den. Åh, jag hatar det. Så. Kör vi igen den. Så jag försöker förstöra 16 maskiner där. Den var full, ja. Ja, jag orkar inte. Jag tänker att det inte är absolut trevligaste. Alltså det är blöta handdukar, det är bajsiga bodys, alltså det luktar unket. Tvättstugan luktar unket. Då vet ni vart ni hittar mig. Jag har liksom 2 lakanset. Det är vitt där, här är färgat, här är... Det går hela vägen hit och det här ska vika så det här ska upp. Helt slut. Men nu tänkte jag faktiskt gå upp för jag ska lägga ut de sista vinterpaketerna. Och snart kommer vi mat, tror jag. Nu hörni, vi beställde sushi på Mittama. Det här är så otroligt jävla trevligt. Om ni bor i orten,
beställ. Och Sommar med släkten. Och en person jag tycker inte synd om, men tycker synd om. Alla vinterpaket är utläggda. Jag har heatless curls. Cute. Och nu så ska jag skicka den här vloggen så att ni får upp den på torsdag. Glöm nu inte att jag har släppt min Nike-kollektion på söndag. Och signa upp på länken som jag lägger i beskrivningen för att vara den första som koppar. Så att ingenting av det du har spannat in tar slut. Jag valde att vi fortfarande sover separata och sover ikväll för att jag sover typ lite bättre då, helt ärligt. För annars väcker de andra barnen mig och väcker Ted och vi har ingen ny säng till honom. Så att jag måste först fixa en ny säng med lite grindar och sånt. Grindar har ingenting med sömn att göra, men ni fattar. Så fort vi har en säng till Ted så kan jag börja sova i sovrummet igen. Men det känns bara så bökigt och Todd och Tintin kommer ju in på kvällarna. Så att vi blir 5 i sängen. Och då känns det bara som att alla väcker alla. Så att det är lika bra att jag sover i Todds eller Tintins rum. Todds får det bli nu, för han har gått in till Buster. Så att nu tappar jag min mobil. Puss, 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 puss.